Så, då står vi alltså en fin sommarkväll på Skå Edeby med detta lilla fina plan. Vi är ready to fly och vi ska ta en tur över Stockholm. Och jag tycker att vi har valt ett bra plan att titta ut över Stockholm i. Jag menar, vi har utmärkt visibility här. Vi kan också ta en titt på instrumentpanelen här, smått bekanta oss med den. Och ta en noggrann titt. Sådär ja. Warning, solo flying from rear seat only. Hopp. Parking brake och gasa på. Ah, det fanns tydligen ett rear seat. Trevligt. Vi lyfter från marken. Vi justerar take-off trim och ser till att få lite mindre på den punkten. Och drar av på motoreffekt. Squawk 0301 extra X-ray Golf Sierra. Ja, säg inte att vi har en andre pilot som sitter och hoggar på gasreglaget nu. Jag vill inte ha det igen. Just nu så ser ni hur jag drar av på flotten, men vi förlorar ändå ingen motoreffekt. Det är problematiskt om nu det sitter en annan tjomme där med sina egna kontroller och tycker att han vet bäst. Nåväl, vi fortsätter upp över staden och tar oss en titt från ovan. Just nu så borde vi befinna oss någonstans över Hässelby. Faktum är att jag är rätt övertygad om att det vi har nedanför oss här är Hässelby strand. Och vi kommer sen fortsätta upp mot Hässelby gård, tror jag att det heter. Och sen så efter det så har vi Vällingby här borta. Och vi kommer att följa tunnelbanan in till stan helt enkelt. Men som sagt, jag önskar verkligen att... Så, nu fick vi lite mindre motorkraft i alla fall. Vi har Bergslagsvägen där nere. Och vi har Bromma flygplats där borta. Vi ska försöka hålla oss undan från just Bromma flygplats så att vi inte flyger in i deras luftrum av misstag. Så vi har Vällingby centrum och Råcksta där nere. Blackeberg kommer upp på höger sida här. Och Ängby, södra Ängby då, kommer upp på vänster sida av vägen. Så om ni tittar på det här viset så ser ni då ungefär vad det är jag menar. Och jag tänker byta till showcase-läget under några snabba sekunder här. Bara för att plocka fram Xbox-kontrollen och ta lite bilder. Det är knepigt att byta på det viset, men uppenbarligen måste man göra på det viset och jag hatar det. Vi har Ängbybadet här nere, så vi går tillbaka till vanliga external mode och använder helt enkelt det. Och så har vi Judanskogen med sjön med samma namn, Judan, där nere. Och då har vi således Åkesov och Åkesovs badhus här borta, vilket är av nostalgiskt värde för mig själv. Jag har spenderat oerhört mycket tid i Bromma, så jag tycker givetvis att det är väldigt trevligt att flyga över Bromma. Så vi kommer in över Brommaplan och vi kommer att störa inflygningen lite till Bromma genom att röra oss mot Lillsjön och Ulvsunda, där jag faktiskt har bott en gång i tiden. Vi ska också se till att ta lite mer höjd så att vi kommer... Åh, titta där! Nu står... Någon har parkerat en 747a på Bromma. Jag vet inte riktigt vem som har parkerat en 747a på Bromma, men vederbörande kanske borde tänka lite vad som faktiskt är möjligt att parkera på Bromma. Saken är nämligen den att det här är mer eller mindre multiplayer. Så vi ska bassa honom bara för att visa vem som är chefen av manöverbarhet.
Så vi ser till att stiga lite också, så att vi inte är allt för mycket i vägen för banan. Vi passerar över Bromma Golf som ligger precis nedanför oss. Bromma Golf och dess bana där man kan övningsköra om man så vill. 747 ska precis starta från Bromma. Jag vill faktiskt se det här. Jag vet inte om Bromma kan, om en 747 faktiskt kan starta från Bromma. Så om han inte kan starta så vill jag faktiskt se det här och ha lite skadeglädje över det. Men det verkar som att han kan rotera utan problem. Eller? Kan han det? Det blir jäkligt tajt för honom. Han lyckades att rotera, men han har nog slagit sönder några av stängslen där. Så frågan är varför han tycker... Oj, oj, oj. Han kan inte... Vi kan inte låta honom krascha i Spånga. Bäst vi tar en titt på vad han är på väg någonstans. Vi går in. Det blev lite av en distraktion det här, men 747 är iväg i alla fall. Så då fortsätter vi på vårt håll och vi lägger i gasen och stiger. I skillnad från alla plan jag flugit hittills så rollar hon väldigt bra. Jag antar att det här är ett uppvisningsflygplan. Så vi ska dra av lite på gasen. Och vi har Lillsjön nedanför oss tillsammans med större delen av södra Ängby. Jag ser till och med Bromma kyrka där nere. En väldigt gammal kyrka. Jag spenderade en gång en påskmässa i den. Så vi ska hålla oss undan från Bromma och dess inflygningsleder. Och så fortsätter vi istället mot Lillsjön och den plats där jag hade min första lägenhet. Som jag bodde själv i, vilket var ett väldigt intressant ämne. Den låg här nere och det är intressant att de dessutom har med tvärbanan och tvärbanans nya bro här nere i Traneberg. Och ni har dessutom huvudstad på höger eller på vänster sida nu och ni har Alvik och Traneberg på vänster sida direkt under planet. Vi kommer in över Kungsholmen här nedanför och Kristineberg och Fredhäll ser ni här med Fredhällsbadet här nere och Kristineberg och IP här nere. Som alla, de flesta saker i Microsoft Flight Simulator så görs detta faktiskt bäst från den här höjden. Vi har också Essingen här, Lilla Essingen och Stora Essingen. Och vi har också Essingeleden här samt Långholmen, Reimersholme och början på Södermalm. Så nu har jag lekt tourguide här ett tag. Nu tänker jag bli lite oansvarig. Välkomna till Södermalm och vi har Årstabron rakt fram. Den ser inte riktigt ut som den ska. Vi har Tantolunden åt vänster här och Södersjukhuset. Södersjukhuset verkar vara relativt väl avbildat så jag tycker att vi hälsar våra sjukvårdspersonal med en riktig buzz. Och fortsätter våran överflygning och fortsätter att stegra lite till här. Det verkar som att det har mörkrat lite så om det har, om det, vi kan nog sätta på vår track IR igen. Eftersom solen inte ligger direkt på fönstret så kan vi slå på track IR:en och njuta av att helt enkelt bara kunna titta fritt omkring oss. Det verkar dessutom som vi dessutom sitter i baksätet. Så vi går ner rakt över Rolandsovsparken och Lilla Västerbron. Passerar Expressen, Ryska ambassaden och allting sånt på den sidan.
Och flyger tillbaka över Kristineberg och Torilsplan. Lite synd att just Torilsplan har drabbats av AI:s vrede när det kommer till att placera ut hus. Men det är så det är emellanåt. Så vi kör en vända över Stadshagen. Vi kan ta en titt på Karlberg som inte heller riktigt har fått det bästa. Så vi går ner i Klarabergskanalen. Full fart. Det behöver vi inte riktigt. Vi kan också se till att hålla lite lägre fart så att vi inte riskerar någonting i onödan här. Och så har vi stadshuset på höger sida som vi tittar rakt på. Ja, jag önskar att jag skojade, men det där är tydligen Microsoft Flight Simulators version av stadshuset. För er som inte har sett stadshuset så kan jag bara säga att det ser inte ut på det där viset. Stockholms stadshus är inte en platt lagerlokal. När det kommer till riksdagen så verkar riksdagen fått sig en rejäl uppdatering. Riksdagen består just nu tydligen av ett väldigt konstigt hus med väldigt konstiga fönster. Kungliga slottet har också fått lite annorlunda. Och någon har verkar ha dumpat lite sand på det stället. Skeppsholmen och Afchapman verkar ha sjunkit, ligger under vågorna. Samma sak gäller diverse fartyg som ligger runt omkring slussen som tydligen ser färdigbyggd ut. Tunnelbanebron vid Gamla stan har också sjunkit under vatten. Och det verkar som att de saker som Greta Thunberg varnade för. Jag tror jag ser Greta Thunberg där nere med sin skylt. Allt hon har varnat för verkar ha inträffat i Stockholm. Höjda vattennivåer och saker under vatten. Och Gamla stan verkar dessutom generellt ha fått mycket mer moderna hus. Så vi dyker ner över Södermalm. Och vi kan ta en närmare titt på Globen faktiskt. Vi har också en skidbacke där borta. Hammarby skidbacke, och den verkar sannoliken vara i ordning. Och där har vi dessutom Skanstullsbron och Hammarby slussen. Globen är en av de få sakerna i Stockholm som uppenbarligen är handdesignade. Och fan vad det märks. Det är inte det jag hade valt att handdesigna om jag hade varit chef över Stockholm. Jag hade antagligen handdesignat slottet eller stadshuset. Men man får väl inte klaga, antar jag. Så innan vi fortsätter så tycker jag att vi tar en liten vända till över hovet och Globen. Innan vi påbörjar nästa steg i flygningen. Så vi ska bara justera hur jag sitter först. Och helt om. Lätta på gasen. Ner vid Hammarby sjöstad där alla bryggorna dessutom verkar ligga under vatten. Otur. Ja, det börjar dessutom lagga lite för mig nu. Vi får se om jag klarar av det här eller om jag tar för mycket. Vi ska köra under Nej, vi klarar det inte. Crashed into the water. Så där fick jag för min arrogans att tro att jag kunde stuntflyga runt Stockholm. Så dessvärre så får vi faktiskt starta om det där. Jag kommer inte klippa ut det på något vis. Utan vi fortsätter helt enkelt bara med den andra delen av Stockholm. Och vi har ju trots allt en väldigt snabb fågel nu. Så att
Att bara fortsätta kommer helt enkelt inte bli något problem. Men jag trodde faktiskt att jag skulle komma undan med att busflyga lite runt Stockholm. Så, ready to fly. Vi är tillbaka där vi började, Skå-Edeby, ute på Ekerö. Och vi kommer att lätta från marken. Och vi kommer att fortsätta vår lilla tur över Stockholm. Som sagt, jag försökte busflyga. Jag fick betala priset för det. Och jag ångrar ingenting. Så enkelt är det. Vi kommer att svänga in ungefär... Vi kan faktiskt ta en liten omväg, inser jag nu. Vi svänger upp mot Ekerö centrum istället. Och anledningen till det är därför att precis vid utanför Ekerö centrum så finns ett annat fint litet monument som jag tror att ni kommer vilja se på. Nämligen Drottningholms slott. Och sen så kan vi följa Mälaren upp mot Stockholms stad. Det är i alla fall tanken. Så jag justerar min trim något. Vi har Ekerö centrum och Tappström rakt fram. Vi kan försöka lågflyga förbi Ekerö centrum där framme. Se till att visa vår kunskap inom lågflygning. Samma kunskap som ledde oss till att krascha förra vändan. Så vi tar en titt på kartan. Kartan ljuger inte utan säger att vi är precis där vi är avsedda att vara. Så vi flyger lågt över Tappström och har Ekerö centrum på höger sida här. Samtidigt så har vi vägen mot Drottningholm och liknande sevärdheter på vänster sida. Så vi kommer att ta lite höjd och helt enkelt åka och titta på Drottningholm. Det verkar som det finns några bilar där nere som är ute och buskör på vägen precis nedanför jaktskyttebanan, eller rätt sagt den avstängda jaktskyttebanan. Den finns dessvärre inte längre. Den stängdes ner på grund av buller. Det är lite roligt, en jaktskyttebanan ligger precis nära en väg och man får ner på buller. Här har vi således Drottningholms slott. Som också ser lite annorlunda ut. Det ser snarare ut som ett pepparkakehus om du frågar mig. Och det där stora huset precis intill kommer jag inte riktigt ihåg. Här har vi i alla fall Kärsön. Så vi flyger över Kärsön och Kärsöstrand som absolut inte har ett så stort hus där. Och ytterligare badbryggor under vatten. Jag är ledsen, jag vet inte hur man aktiverar så man flyger med sin med musen. Jag använder själv joystick och för flygningen och... Wow, fuck! Det där kommer inte sluta väl. Vi lyckades rädda situationen tack vare planets avsvärda manöverbarhet. Men jag tror att vi tar lite höjd så att vi inte kraschar igen. Jag flyger själv med styrspak och gasreglage, så dessvärre så har jag inte koll på hur man flyger på andra sätt. Vi tar lite höjd. Ser stan från ovan. Och där framme har vi Västerbron och Långholmen. Ställen vi har tagit en titt på lite förut. Västerbron är givetvis lägre än vad den är i verkligheten och bilarna som kör på den är också
aningen mindre än vad de borde vara. Sådär, och vi flög under Västerbron. Så vi passerar återigen det som Microsoft Flight Simulator tror är stadshuset. Och det de tror är riksdagshuset. Och det de tror är Kungliga slottet som har en massa grus på gården. Vi passerar också över Skeppsholmen som tydligen har blivit mycket mer bebodd. Och sen så har vi Gröna Lund här framme som tydligen har fått en skyskrapa. Jag skojar inte, Gröna Lund har fått en skyskrapa. Massor av sjunkna båtar här utanför Djurgården. Och Valdemarsudde, massor av saker som ligger under vatten. Och vi flyger just nu över Skansen och Tekniska museet som ni ser här framme. Vi flyger just nu över Gärdet, verkar dessutom vara två plan i luften. Och vi kommer dessutom ner över Försvarshögkvarteret som ni ser på vänster sida. Och om ni berättar det för någon så kommer ni att bli skjutna. Sen så har vi Frihamnen och Värtahamnen här. Det var specifikt en vän till mig som ville se det. Och här har vi då Estonia 2 och Estonia 3. Båda ligger på, och Estonia 4. Alla färjorna ligger på havets botten. Hur de hamnade där? Ja, vi kan väl bara anta att kommando Isak Langer sänkte dem. Och om ni inte förstår den referensen så det är inte nödvändigt att förstå den. Det är en halvdan bok. Så vi fortsätter över hamnen här. Och jag tycker dessutom att vi tar en sväng in över Lidingö som avslutning. Lågt över Ropsten, inget spår av tunnelbanan. Vi har dessutom hjorthagen på den här sidan. Solen håller dessutom på att gå ner, så vi tar en snabb sväng över Lidingöbron. Intressant nog verkar de... Nej, det lilla Lidingöbron har de inte fått med. Den verkar också ligga under vatten tillsammans med större delen av Lidingöbanan som har gått och blivit gräs. Foresta vill jag inte ens... Foresta har de tydligen rivit. Vilket är väldigt synd. Larsberg ser ut lite som det alltid gjort. Lite fult, lite sossigt, lite 50-tal. Och sen så har vi Aga och allting sådant där uppe. Vi fortsätter uppåt längst med Lidingö och hittar där med Högsätra borde det där vara. Och till slut så ser vi då också en av Stockholms bästa badsjöar, Kottlasjön, lite längre bort. Och fortsätter vi då på den här flygningen så kommer vi till slut till Högsätra och Brevik. Brevik är alltså rikemansområdet ni ser här nere. Och ja, jag skulle faktiskt kunna göra en rundflygning över Göteborg. Jag har redan gjort en. Den finns på YouTube, men den var en del av en flygning till det var en del av en flygning där jag egentligen skulle flyga till Jönköping. Det var någon som ville att jag skulle flyga Säve, Jönköping. Så då snubblade jag i princip över Göteborg. Men vi skulle kunna köra en vända Säve, Göteborg, Landvetter. Och det kan vi göra relativt snart. Jag börjar bli klar med Stockholm. Så vi svänger väl bort från Älvsvik här på Lidingö. Och problemet med det är dock att jag kan inte Göteborg. Jag kan inte Göteborg alls. Jag är stockholmare. Så antingen så får ni i chatten som är göteborgare hjälpa till och säga till mig vad det är jag ser, eller så kommer jag gissa. Och jag misstänker att det är mycket roligare för er om jag bara gissar. I alla händelser, vi flyger bort från Larsberg, så tycker jag att vi börjar röra oss mot Bromma flygplats, så sätter vi ner planet där.
Jag tror inte att jag kommer välja en så äventyrlig fågel för flygningen över Göteborg. Utan vi kommer nog välja någonting lite mera lugnt för det. Sen så ska vi väl snacka med ATC:n och anropa Bromma och säga att vi är på väg in. Request full stop landing. Ja, just det. Jag glömde bort, jag hade satt ATC:n på automatisk. Och anledningen till att jag gjorde det var därför att jag glömde bort att snacka med ATC:n hela tiden. Så ATC:n blev jättesur på mig, det vill säga flygledaren. Och började liksom skälla på mig och liksom, varför svarar du inte? Har du blivit kapad? Mer eller mindre. Och det ledde då till att jag satte helt enkelt ATC:n på att svara själv. Man kan göra det. Och jag bestämmer mig för att göra det. Nu försöker jag bara få Bromma i rakt fram. Det fungerar fint. Bromma traffic, this is shooter coming in runway 12. Nu finns det ingen voice chat i för multiplayer. Och jag vet inte om de andra spelarna bara är facsimile eller inte. Men vi tar oss ner på Bromma oavsett. Verkar också som vår bundis i framsätet inte alls har någonting att invända mot vår snabba inflygning över Bromma. Så jag tycker helt enkelt att vi svänger in här. Och står en bil på banan. Helvete. Flytta på dig. Folk ska landa här. Ouch. Lite studsig landning fick det bli. Men vi står på bromsarna. Kanske inte för mycket. Och sen så tar vi planet till parkeringen. Och sen så känner vi ingen sorg för Göteborg, för det är nästa mål på resan. Förutsatt att vi kan bromsa det här planet i tid, och det kunde vi. Allt är således väl med världen.